Hej, Gunnar Sällstedt heter jag. På arbetsmarknadsdepartementet, tillbaka där nu igen. Efter att ha varit sekreterare som sagt var i den här utredningen då, som lämnade sitt betänkande den 31 oktober. Jag har jobbat sedan 92, nu sedan 13 år tillbaka i RK, men sedan 92 i verksamhetsområdet kan man säga på lite olika håll och kanter. Och med mig så är Janne här. Ja, Jan Renstam, också sekreterare i utredningen fram till sist oktober, numera på utbildningsdepartementet, gymnasie- och vuxenutbildningsenheten. Tidigare jobbade jag på Skolverket med ansvar för SFI och komvux på grundläggande nivå. Och vi ska alltså försöka på en timmes tid, vilket inte blir så lätt, prata om den här utredningen då, som alltså Christer Halleby, som var tidigare statssekreterare vid Integrations- och jämställdhetsdepartementet, har varit särskild utredare för. Och vi har haft ett sekretariat som har haft lite personalomsättning. Jag och Janne har varit med större delen. Kristina Swish fram till mars 2013 och Johan Hultgren från juni 2013 som har arbetat med utredningsarbetet då. Och vi tänkte bara lite kort beröra vad som sades i direktiven, och det var ju då framförallt att hur ett system för en SFI-peng ska kunna utformas, inte frågan om alltså, utan frågan om hur ett sådant system ska kunna utformas. Det var huvuduppdraget. Sen fanns det med uppdrag om flexibilitet, individanpassning, hur samverkan ska kunna utvecklas, mera förslag eventuellt kring det. Och en del andra saker också i det här första direktivet som kom i september 2011. Sen fick också utredningen tilläggsdirektiv som vi från utredningens sida kände till redan egentligen efter sommaren 2012. Alltså någon gång i augusti 2012 så visste vi att vi skulle få direktiven. De blev inte beslutade förrän i januari 2013. Och då skulle vi utredningen titta på och överväga om utbildningen svenska för invandrare ska ges inom komvux och särvux. Och om utredaren valde att föreslå det så med det också en del följduppdrag då, det vill säga föreslå SFI komvux, så skulle vi också titta på hur en sådan språkutbildning ska utformas. Också titta på om det skulle finnas ett valfrihetssystem i hela komvux, SFI-pengen innebär ju ett valfrihetssystem för SFI som utredningen hade som huvuduppdrag då, inledningsvis. Finns också med ett uppdrag om bättre anpassning av studierna mot de mål som den enskilde eleven eller den studerande kan ha med sina studier. Och överväga om Arbetsförmedlingen bör ges möjlighet att upphandla SFI för de som ingår i etableringsgruppen, de som får en etableringsplan. Det är ju så att reformen inträdde i kraft 1 december 2010, så den har ju pågått ett tag nu. Konsekvensutredningar förstås som ska göras och sen lämna nödvändiga författningsförslag. Vi ska också säga det att eftersom det här är ganska tajt med tid för oss så drar vi igenom vår genomdragning nu. Och den mån det finns tid för frågor efteråt så försöker vi hinna med det. Men under tidens gång så kommer vi inte kunna ta några frågor, för då hinner vi halvvägs ungefär, skulle vi bedöma. Kort om SFI-studerande, två bilder här. Så här ser utvecklingen ut över en mer än en tioårsperiod. Så då ser man ju att antalet studerande i SFI har fördubblats i stort sett 10 år, från 2000 fram till 2011. Andelen nybörjare då, om man ser på slutet från 2007 och framåt, har inte liksom följt med den utvecklingen på samma sätt när det gäller hela antalet, vilket det gjorde tidigare då. Någon direkt förklaring till det har vi inte kanske sett, men det kanske finns förklaringar till det på ett bra sätt. Men det är intressant att se att utvecklingen av antalet studerande har varit ganska dramatisk faktiskt. Och den har ökat också 2012 och 2013, vad vi förstår också. Så att det är en rätt kraftig utveckling på antalet studerande över från säger millennieskiftet fram till nu 2013. Och lite mer om dem. Studerande 2011 som vi framförallt har lite hämtat in uppgifter om. 102 000 studerande. Fördelningen män, kvinnor 58-42%. Det är alltså fler kvinnor som generellt studerar i SFI än män. Nybörjarna var då 38%. Utbildningsnivå mindre än 3 år, 14%. Men mer än 12 år, alltså det vill säga längre tid än gymnasieutbildning, hade faktiskt en tredjedel av de studerande. Flyktinggruppen då, etableringsgruppen som vi kallar den för det numera, så bestod den av 31%. Så 70% av de SFI-studerande tillhör inte den kategorin personer, utan är anhöriginvandrare, arbetskraftsinvandrare och så vidare. Va?
Och utredningen gjorde också så, vi tittade på med hjälp av dels uppgifter från SCB och dels en egen enkät som vi skickade ut till kommunerna, som säkert några av ni som är kommunala företrädare kanske har varit med och svarat på också. Så kunde vi göra en slags antagande om att nästan 2/3 av de som går på SFI 2011 inte har behov av offentlig försörjning, utan är självförsörjande mer eller mindre. Arbetade under andra halvåret 2011 har vi också tagit fram en uppgift på. Det innebär att det är inte säkert att de arbetade och studerade SFI under samma tid. Men under den tid de var registrerade i SFI så arbetade de också. Och det var nästan hälften alltså som hade ett jobb på olika sätt va, i det här sammanhanget. Tittar man på fördelningen på kommun, på några av de kommuntyper vi har delat upp materialet i också, så ser man ju då att storstäderna har en betydligt större andel av anhöriga va, jämfört med det som är flyktinggruppen då. Glesbygdskommunerna ser i stort sett tvärtom ut. Det är också en väldigt stor skillnad givetvis i det här materialet. Det är var man befinner sig någonstans som SFI-studerande. Var i landet. Då kommer vi in på utredningens förslag. Vi ska försöka se om vi kan gå igenom dem så pass hyfsat som möjligt här. Vi har framförallt en övergripande bild först, en översikt över SFI-utredningens förslag. De följer då i den här uppställningen som de ser ut här relativt väl hur betänkandet också är upplagt och strukturen i betänkandet. Det inleds då med, ja, dels så finns det ett kapitel i betänkandet som handlar om utredarens utgångspunkter. Men det liksom går vi inte igenom här. Det finns inte antal sådana ställningstaganden. Och en viktig sån utgångspunkt som utredaren ändå har valt att ta, det är att SFI ska vara en språkutbildning även i fortsättningen. Och där liksom finns det inga förslag på några ändringar i det sammanhanget. Alltså. Och utredningen har sedan inte heller haft uppdrag att titta på kursplanernas innehåll eller så tillvida va, direkt. Men däremot då, SFI och svenska som andra språk på grundläggande nivå är då ett förslag att göra om det till en gemensam utbildning. Och det vi återkommer till de här förslagen så att säga. SFI ska bli basen i den utbildningen. En ny kurs i svenska som andra språk införs på grundläggande nivå som ska vara fristående från SFI. Så att SFI liksom blir ingången till den man säger, grundläggande utbildning i svenska för nyanlända invandrare. Studievägarna har utredningen ett förslag på att de ska bli mer sammanhållna än jämfört med idag. Det ska inte vara den här trappstegsmodellen på hur kurserna, hur man går över mellan studievägar. Och det kommer vi tillbaka till också. Skolformen SFI upphör då som egen skolform i och med det här förslaget. SFI blir istället en tredje del av kommunal vuxenutbildning vid sidan av grundläggande och gymnasial nivå. Utredningen lämnar förslag om lite förtydligande kring flexibilitet i skollagen då. Och ett valfrihetssystem med SFI-peng föreslås införas. Det var ju det som var huvuduppdraget då i de ursprungliga direktiven. Det är det som står inom ramen då så att säga, som är man ska säga grundförslagen, de förslag som utredarna har valt att lägga på det här sättet. Och sen så kan det här då kompletteras eller växlas upp med ett valfrihetssystem för komvux, för hela kommunala vuxenutbildningen. Vilket var då ett av uppdragen också. Och sen till höger, eller när pilen till höger blir det väl er bilden. Ja, just det, det blir. Så kan det här kompletteras med ett förslag om att Arbetsförmedlingen också får upphandla SFI. Va? För tillsammans med andra aktiviteter. Och tankegången med den här förslagen från utredarens sida, det är ju att de ska kunna i princip lämnas som en helhet förslagsmässigt. Eller de ska också kunna tas var och ett för sig och stå för sig själva. Med ett undantag så lyckas, kan man säga att det här fungerar, och det är att AF-förslaget bär inte helt sig själv. Det förutsätter att ett valfrihetssystem i SFI införs på det sätt förslaget ligger, men det kommer vi tillbaka till också. Det här är en så att säga, grov översikt av utredningens förslag. Vill du eventuellt tillägga någonting, Anne? Nej, jag kommer ju att förtydliga de flesta de punkterna här alldeles strax. Det är alldeles utmärkt, det är jättebra. Okej, då börjar vi med SFI och svenska som andra språk. Så att säga, det som handlar om att det här blir en gemensam utbildning. Ja, och där hade vi ju uppdrag att titta på att göra en sammanhållen utbildning i svenska för invandrare, svenska som andra språk. Och det vi har gjort är att vi har tittat på de kursplanerna som finns både för SFI och svenska som andra språk
på grundläggande nivå inom komvux. Och det vi har noterat är att det är mycket snarlika kursplaner. Målsättningarna är väldigt lika varandra om man tittar i kursplanerna. Det är utbildningar som är tänkta som som språkutbildningar med kommunikativ inriktning. Det är så att det finns läs- och skrivinlärning i båda kursplanerna. Man behöver inte ha några förkunskaper i någon för att kunna studera någon av de här olika kurserna. Det är en rättighetslagstiftning. Det betyder att kommunerna tvingas tillhandahålla båda typerna av utbildning i den mån det finns elever som är intresserade av att påbörja kurserna. Det vill säga, det här är inte speciellt praktiskt att ha två så likartade utbildningar i två olika system som kommunerna måste tillhandahålla. Det finns inget riktigt tydligt signal heller vilken utbildning som är liksom bäst att påbörja beroende på vem man är. Så det vi har gjort det är att vi har följt den här direktivet och gör en sammanhängande språkutbildning. Det är ingen poäng att ha två så snarlika utbildningar. Det vi gör då det är att vi tittar på kursplanerna och inser att SFI-kursplanen är absolut den som är att föredra för den här typen av eleverna. Mycket tydligare karaktär av integrationsperspektiv, kopplingar till arbetsmarknad, till samhällsliv och individualisering. Så att även om vi har gjort jämförelser och vi tycker att kursplanerna är lika, så finns det ändå en hel del som skiljer dem åt, som gör att vi väljer kursplanen som SFI som bas för den här sammanhållna utbildningen. Just individualiseringen och relationen till samhällslivet som det står en hel del om i kursplanen och relationer till arbetslivet som det finns i kursplan och i skollag. Det är de tre kontexterna som SFI-kursen eller kurserna ska jobba mot, det språk man jobbar med. Det är vardagsliv, samhällsliv och arbetsliv. Det är så pass tydligt där, så det är det som gör att vi väljer att gå fram med den kursplanen. Det får ju konsekvensen att kursplanen i svenska som andraspråk blir ju helt överflödig i princip. Vi har dock identifierat delar i den kursplanen som ligger på en högre nivå och innehåller annat jämfört med vad kursplanen SFI innehåller. Så det gör att utredningen ger förslag att Skolverket ska ta fram en kursplan, en ny kursplan i svenska som andraspråk på grundläggande nivå. Det betyder att den kommer inte att överlappa kurserna i SFI. Det kommer att vara något helt annorlunda, helt fristående, som du sa, Gunnar. Den kommer att bygga på en annan språkdomän, nämligen mer mot utbildningsdomänen. För tanken är att den här kursplanen ska förbereda för studier på gymnasial nivå i svenska som andraspråk steg 1. Det kan finnas för en del elever, om man läst färdigt SFI, någon typ av glapp i vad man har med sig för att ha förmåga att kunna klara av den här första kursen på gymnasial nivå i svenska som andraspråk. För de eleverna är den här kursen ämnad. Det betyder inte att detta är en kurs som alla ska gå som vill läsa gymnasial nivå i svenska som andraspråk. Det finns ju en hel del elever som skulle klara att läsa gymnasial nivå utan att läsa den här grundläggande kursen, alltså direkt efter SFI. Den här grundläggande kursen som Skolverket ska ta fram en kursplan för, den kan ju också fungera så att man kan läsa den parallellt med SFI. Det är ju så att det finns ju inga kravbilder i skollagstiftningen som talar om att man ska ha läst någonting på en viss nivå. Tanken är att när du läser inom vuxenutbildningen så ska man ha förutsättningar att klara av kursen om man ska sakna kunskaper som kursen ger. Så vuxenutbildningen är ju uppbyggd utifrån individens behov och förutsättningar. Det betyder att det kan finnas elever som skulle vara lämpligt att läsa den här grundläggande kursen samtidigt som man läser SFI. Andra behöver, som jag sa tidigare, inte läsa den alls, utan kan gå direkt från SFI till gymnasial nivå. Ytterligare andra kan komma in utifrån och ha lärt sig svenska på andra sätt och kan behöva den här utan att läsa SFI. Så att det är väldigt viktigt att poängtera att det här liksom ingen naturlig fortsättning efter SFI. Alla ska rulla vidare och läsa den här grundläggande kursen.
För så är ju inte systemet uppbyggt. Så är inte de människor vi möter i SFI. Den är ämnad för de som har just de behoven. Viktigt att tänka på. Jag kan bara kort komplettera med en liten sak där också då. När det gäller svenska som andraspråk idag så kan man alltså läsa det i kommunal vuxenutbildning med studiestöd. Det är fullt möjligt. Däremot inte SFI. Och utgångspunkten för SFI också är fortsättningsvis att den inte ska berättiga till studiestöd. Det ska vi också säga. Oavsett om det förs in i komvux eller inte. Den här gruppen då, som möjligen idag då läser svenska som andraspråk på en i princip nybörjarnivå eller på en nivå i alla fall som där SFI och svenska som andra språk i så fall överlappar varandra delvis. Va? Den har vi konstaterat genom att i alla fall prata med de tre storstäderna Malmö, Göteborg och Stockholm att det är en väldigt liten grupp personer som gör det. De skulle ju möjligen kunna råka ut för att inte kunna söka studiestöd sen så småningom i så fall. Va? Men det är en ganska marginell grupp som det handlar om. Och därför så tror vi inte att det är något problem med den biten när det gäller att svenska som andra språk så att säga försvinner på den grundläggande nybörjade nivån, utan då ersätts med SFI helt och hållet. Ja. Tar vi nästa. Byta. Den här bilden är ni bekanta med, föreställer jag mig. En bild som har hängt med några år och den ger ju en tydlig signal över hur det här med studievägarna är uppbyggda. Och som ni ju vet så när man har påbörjat studieväg 1 har läst A- och B-kursen så byter man ju till nästa studieväg, studieväg 2, när man ska läsa C-kursen. Klarar man hantera den så byter man till studieväg 3, så är systemet uppbyggt. Studievägarna är ju på det sätt som utbildning tillhandahålls. Kurserna i sig är ju samma oavsett vilken studieväg man går, kunskapskraven är de samma. Men de är ju anpassade de här studievägarna för olika individer och olika sätt att lära. Och det gör ju att om man har gått studieväg 1 och bytt till studieväg 2 så många gånger hamnar man i en kontext som kanske inte riktigt möter den förmågan man har, det sättet att studera. Kanske inte heller den progressionshastighet man har. Byter man sen till studieväg 3 så kan det bli ytterligare besvärligt att hantera det här eftersom man erbjuder många gånger de här kurserna utifrån studieväg och då blir det en annan kontext för de som har en kort tidigare utbildning. Så det vi har tänkt i utredningen och lämnar förslag på det är sammanhållna studievägar. Tanken är att det koncept som man påbörjar studierna, den anpassningen till den typ av lärande individ man är, att den ska hänga i alla kurser. Det betyder att i studieväg 1 ska man alltså kunna läsa samtliga kurser A, B, C och D. Studieväg 2 ska innehålla B, C, D och studieväg 3 blir ju då egentligen oförändrad kan man väl säga. Grundprincipen här är ju tanken att man ska kunna ha en metodik, ett lärande, pedagogik och en progressionshastighet som ska kunna motsvara den man är. Det betyder att vi förväntar oss att fler kommer kunna klara utbildningen. Färre avbrott förväntas kunna vara en effekt av detta. Sen ska man förvisso inte systemet vara uppbyggt att det inte ska gå att byta studieväg. För tillägnar man sig en annan progressionshastighet, ett annat sätt att lärande under tiden. Så naturligtvis ska det vara rimligt att man ska kunna byta studieväg. Men detta är ju för att poängtera, framförallt för lärare kan jag tänka mig, att man får se vilka elever har man framför sig. Det kan ju vara så att man har elever i sin undervisning samtidigt som kommer från olika studievägar. Och då blir det ju rätt uppenbart att man måste ta hänsyn och anpassa sin undervisning till de olika eleverna även om man har dem samtidigt. Alltså ett större krav kan man väl säga, det är ett tydligare krav för lärarna att behöva individualisera utifrån vilka elever man har framför sig. Det ska bli tydligare helt enkelt. Det här är ett förslag som utredningen har mött väldigt positiv respons på överlag. Alltså från de kontakter vi har haft, besök vi har gjort och referensgrupper vi har haft med kommunala företrädare och så vidare. Så det här är ett förslag som vi ser att kan ha en förutsättning att ta sig emot på ett väldigt bra sätt. Det går ju också att specialisera sina lärargrupper till exempel. Att man har studieväg 1-lärare som kan följa elever rätt genom systemet. Så förväntningarna är att fler ska klara av sina studier på ett bättre sätt.
17 hästar. Ja, återigen då så är det också så givetvis att det här är alltid en volym, alltid handlar om volymfrågor. I Stockholms län så är det kanske här inte så stort bekymmer, men i glesbygdskommuner kan det vara besvärligare givetvis som att ha antal studerande och så vidare, va. Så att det dilemmat får en sån här, ett sånt här verksamhetsområde skulle jag vara påstå, eftersom jag har jobbat i det 20 år nu, får det alltid leva med den utgångspunkten att volymmässigt så ser det väldigt olika ut i landet, va. Det är en grundförutsättning för, oavsett om det handlar om SFI eller om det handlar om flyktingmottagande eller om det handlar om någonting annat, va. Så det är givetvis ett bekymmer i sammanhanget, ett problem med att man kanske inte har tillräckliga volymer. Men det är precis som Janne säger, det är en tydlig signal till lärarna framförallt att man måste ha metodik och så som förutsätter att om man går studieväg 1 så ska man få den, så är det det man gör, va. Är det så att man deltar samtidigt med någon som också går studieväg 2 så måste läraren kunna åtskilja det här på något. Så det kanske man gör redan idag på många håll också. Kommer vi över på SFI in i komvux? Ja. Det är Janne som får fortsätta. Ja, det var också ett av uppdragen vi hade att titta på det. Och det är ju på det viset att de människor som kommer som vuxna till vårt land, de har naturligtvis behov av att lära sig svenska. Men de har ju med sig rätt mycket av kunskaper och kompetenser som man har förvärvat tidigare. Både i utbildningssammanhang där man kommer ifrån, men också i arbetsliv och så vidare. Många gånger när man kommer hit så är det så att vuxenutbildningen organiserar sig väldigt tydligt i form av olika nivåer, stadier, ett trappsystem. För att först ska man då läsa SFI, och när man sen har klarat av det så får man chans att läsa på grundläggande nivå. Och när man nått dit så kan man möjligen få läsa på gymnasial nivå, yrkesutbildning eller engelska eller någonting annat. Det där är ett sätt att se på lärande som är relativt utbrett i landet. Ingenting i styrdokumenten talar för att det ska vara på det viset. Tvärtom säger alla typer av styrdokument, kursplaner, läroplan, skollag och så vidare, att här ska allting bedömas individuellt. Vilka behov och vilka förutsättningar har individerna som är intresserade av att bedriva studier inom vuxenutbildningen. Och det sättet vill vi betona, det sättet att förhålla sig. Trots att styrdokumenten är så tydliga idag så har det inte full genomslag. Många gånger så ser man det på det viset som jag beskrev tidigare, det här med en sorts trappsystem inom vuxenutbildningen. Utredningen vill försöka förändra det, att försöka få en tydligare styrning mot individualisering och de behov de elever som söker sig till vuxenutbildningen uppvisar. Det betyder att lyckas man inte i dagens system så föreslår utredningen istället att ytterligare förtydliga att det finns en enda vuxenutbildning. Nämligen att föra in SFI som en del i komvux. Och det får då konsekvensen i det här förslaget att komvux kommer att bestå av tre olika delar. Kommunal vuxenutbildning på grundläggande nivå, på gymnasial nivå och kommunal vuxenutbildning i svenska för invandrare. Vi förväntar oss att man ute i kommuner och utbildningsanordnare på ett tydligare sätt då kan se vuxenutbildningen som en helhet. Det vill säga att man kan erbjuda de kurser de olika individerna behöver vid de tillfällen som man har behov av att läsa dem. Det betyder att konsekvensen är att man skulle mycket väl i mycket högre utsträckning än vad som sker idag kunna läsa kombinerat, att studera SFI samtidigt som man läser någonting i grundläggande nivå, men man ska också kunna läsa någonting i gymnasial nivå i den mån man har förutsättningar att klara kursen så som det står beskrivet i alla styrdokument. Det betyder att man kan alltså inte ställa upp generella krav att man måste ha läst SFI D för att kunna läsa någonting. Man måste ha läst svenska som andraspråk på grundläggande nivå för att få påbörja en omvårdnadsutbildning på gymnasial nivå till exempel. Här måste man kunna se det utifrån individuella behov i mycket större utsträckning än vad som sker idag. Och tanken med detta systemet är att påvisa att det ska vara så uppenbart att man måste planera verksamheten utifrån att det är en vuxenutbildning i det här systemet. Vi hade också uppgiften att titta på SFI och särvux.
Och när vi gjorde jämförelser med kursplanerna, så som vi gjorde med Komvux, så fann vi att kursplanerna i svenska som andraspråk på grundläggande nivå inom särvux inte alls uppvisade samma likheter med kursplanen i SFI som grundläggande kursen i svenska som andraspråk på Komvux gjorde. Så det har gjort att vi, det har inte föranlett utredningen att lämna något förslag om att göra en enda språkutbildning av SFI och särvux. Och följdaktligen så föreslår utredningen inte heller att SFI ska bli en del av särvux. Särvux är ju också lite mer, det är lite mer komplicerat kanske, därför att det är alltid svårare att göra bedömningar och få reda på att man har en någon form av funktionsstörning eller så, eller utvecklingsstörning som vuxen person när man kommer hit också. Det där är en problematik i sammanhanget. När det gäller så från barn som är föds med den här typen av problematik, så att säga, finns det ju ett system hela vägen från särskola, grundsärskola, gymnasiesärskola och så vidare. Va? Så det är inte lika problematiskt då. Det här är kanske finnas mörkertal, kanske också på när det gäller vuxna som har behov av särvux egentligen, men som inte hamnar där. Därför att men de är svagt presterande och så vidare vid SFI. Och det är kanske många av er erfarenhet av också. Sen så är det så att vi hade inget uppdrag att se på om särvux skulle bli en del av komvux, så som vi föreslår att SFI blir en del av komvux. Men det finns ändå en bedömning i betänkandet där utredningen bedömer att elever i särvux hade sannolikt haft att vinna på att de också blev en del av en samlad vuxenutbildning. Så ambitionsnivån är ju att göra en vuxenutbildning, en sömlös vuxenutbildning, där det finns kurser och där det inte finns skolformer. Alltså det här finns ju ingen idé, anledning att vuxna ska på något sätt efterlikna ungdomsskolans system med grundskola. Sen när du är färdig med det går du på gymnasiet. Vuxna människor som kommer hit, eller vuxna människor i allmänhet, har ju massvis av olika kunskaper och kompetenser med sig på olika nivå beroende på vilket ämnesområde det handlar om. Så det gör att ska man ha en individanpassad vuxenutbildning, så måste man kunna se till vilka behov har man och vilka kurser skulle vara aktuella för just den här individen. Helt oaktat skolform. Så grundidén är här en vuxenutbildning med en stor uppsättning kurser, helt enkelt. Horsa? Ja. Då kommer vi över på det som fanns uppdrag för utredningen som handlar om flexibilitet och individanpassning. Och där dels för utredaren ett resonemang och försöker beskriva och definiera de här två begreppen. Det här är två begrepp som används kanske lite ibland för samma sak och ibland inte. Det kan variera lite grann. Va? Men med flexibilitet så beskriver sig ut i betänkandet att det handlar kanske om grovt uttryckt tid och rum för studierna. Va? Det vill säga när kan eleven studera och på vilken plats och så vidare. Va? Under vilka förutsättningar kan det ske? Medan individanpassning då handlar om att utgå från den enskilde personens bakgrund, kunskaper, förutsättningar för studerandet, så att säga. Och det vet vi. Det finns ju studievägarna i det systemet till för att också kunna anpassa till vilken bakgrund, vilken kunskapsbakgrund, vilken studiebakgrund och så vidare man har. Så att väldigt grovt sett så är det det sätt som utredaren valt att definiera de här två begreppen på. Tid och rum för flexibilitet, bakgrund, kunskap och kunskaperna hos individen för att kunna bedriva studierna. Och då finns det bland annat Skolverket har lämnat en rapport där man pekar på att den här tillämpningen, det här är reglerat då i skollagen, det här finns ju som utgångspunkten i skollagen att studierna ska utgå från den enskildes behov och förutsättningar för studierna. Redan där som ser finns anslaget till egentligen att man ska ta hänsyn till både bakgrund och på vilket sätt studierna kan bedrivas och är reglerat i skollagen idag. Men på olika sätt så har utredaren kommit fram till att den här tillämpningen, det brister på olika sätt då. Man ger inte tillräckligt mycket förutsättningar, och det är ju återigen då tillbaka till det här med volymfrågan bland annat, som är väldigt avgörande där förstås. Man kan inte erbjuda all typ av undervisningssätt om man har väldigt små volymer studerande såklart. Det är mycket svårare i alla fall att göra det.
Och i vår enkät som vi skickade ut till kommunerna så tog vi upp frågan om just vad man erbjuder för olika typer av utbildningar och verksamheter. Och där visar det sig att det är, om man nu tittar på möjligheten till kvällsstudier, till och med helgstudier, vilket givetvis är väldigt undantagsfall, att man kan erbjuda det. Så är det inte mer än, det är rätt många kommuner som inte kan erbjuda den typen av undervisning. De 15 timmarna som man i genomsnitt ska få under 4 veckors period, det är inget problem. Där är svarsfrekvensen i stort sett 100%. Den möjligheten erbjuds givetvis, för det är ju det som är lagskyldigt då, att göra. Och då är förslaget från utredningens sida att i alla fall göra ett förtydligande i skollagen om flexibilitet framförallt. Här ska alltså utbildningsanordnaren, UA står alltså för utbildningsanordnare om inte har räknat ut det redan, ska verka då för att undervisningen erbjuds på tider som passar eleven. Hänsyn ska också tas till andra aktiviteter som arbetsmarknadsutbildning, praktik, annan utbildning med mera. Med mera kan till exempel stå för åtaganden i form av föräldraledighet också, va? På det sättet. Så att det där är ett förslag till åtminstone ett förtydligande i skollagstiftningen om att man måste liksom ta hänsyn till de här förutsättningarna för möjligheten att individen att studera. Christer har använt ett begrepp som man kallar för maximalt flexibel, ska jag säga. Han vill att SFI ska vara maximalt flexibel. Och det kan ju vara väldigt olika saker. Va? Återigen beroende på vilken storlek av verksamhet har man, vilken omfattning har man av studier och vilka volymer har man av studerande såklart. Va? Men maximalt flexibel innebär att det ska finnas så mycket möjligheter som möjligt för den studerande att kunna välja, kunna få anpassa till sin egen, till sin livssituation i övrigt. Tittar vi på lite grann kring etableringsgruppen, om man nu skulle begränsa sig till det, så har vi också kunnat konstatera när vi har träffat kommuner, när vi har varit ute på besök på olika sätt hos utbildningsanordnare och sådär, att man har kontakt med väldigt många olika aktörer egentligen i den här verksamheten, vilket ju inte, givetvis, vilket inte är så bra. I Göteborg när vi var där nere så hade man på ett ställe genomfört en verksamhet där man la ihop allting istället på samma plats geografiskt. Så man slapp åka. Man hade som en arbetsdag från 9 till 3 eller 4 på samma plats. Men man träffade de olika aktörerna där istället. Va? Istället för att sitta och åka kors och tvärs genom stan. Va? Det tycker jag är värt att tänka på i det här sammanhanget. Som en flexibel lösning. Va? Så att det är det som utredningen resonerar kring. Och sen lämnas förslaget om den här förtydligandet, ska man säga, i skollagen. Va? Vi fortsätter med valfrihets- och pengsystem för SFI och komvux. Det är väl det som kanske röner mest intresse, jag vet inte. Valfrihetssystem, process och ansvar. Det här är en översiktsbild, ska vi väl säga, då, över hur det här ser ut. Och, det finns väl tre delar i det här. Då. Dels den kommunala delen. Dels utbildningsanordnarna och dels en statlig myndighet som i det här fallet i förslaget från utredningens sida är Skolinspektionen. Som då ska lämna tillstånd och utöva tillsyn över verksamheten. Men utgångspunkten för valfrihetssystemet är att det är kommunerna som tar emot utbildningen. Som svarar för utbildningsutbudet när det gäller kommunal vuxenutbildning då till exempel. Va? Att utbildningsanordnare som ett får tillstånd av Skolinspektionen som att bedriva SFI då, som huvudman eller kommunal vuxenutbildning som huvudman ska ersättas på det via kommunen. Det är kommunen som står för så att säga, ersättningen, bidraget till utbildningsanordnaren. Då. Och att vi skriver snedstreck bidrag beror på att man i skollagen använder benämningen bidrag för det här och inte så att säga, ersättning. Egenregin i kommunen kan givetvis vara kvar. Men i förslaget så finns också en modifiering till skrivning i skollagen om att kommunerna, idag är kommunerna skyldiga. Det är bara kommunerna som är huvudmän idag för verksamheten. Det finns bara en huvudman för SFI och kommunal vuxenutbildning och det är kommunen. Sen kan kommunerna välja att lägga ut det här och upphandla anordnare och som bedriver verksamheten, bedriver utbildningen. Men det innebär inte att utbildningsanordnarna blir huvudmän utan det är fortfarande kommunen som är huvudman för verksamheten. I det här förslaget så innebär det att utbildningsanordnarna också ska bli godkända som huvudmän. Vi kommer tillbaka till det. Och då är det ju frågan om hur ställer sig egen regin i det. Ja,
Utgångspunkten är att den egna regin, egna verksamheten i hemkommunen ingår i valfrihetssystemet i så fall. Va? Men egen regi, egen verksamhet, kommunal sådan i en annan kommun skulle inte kunna ingå i det här systemet. Det är bara utbildningsanordnare då som kan väljas i annan kommun. Va? För det är ett nationellt perspektiv på det. Utbildningsanordnarna antar, det måste de göra. De har inte möjlighet att säga nej egentligen till någon som väljer dem. De blir huvudmän för utbildningen. Jag kompletterar Gunnar att när det gäller SFI så har man inte möjlighet att säga nej. Man måste ta emot elever. När det gäller komvux så finns det lite andra, komvux övriga kurser, grundläggande gymnasial, finns det lite andra system som vi kommer att presentera. Det beror ju på om det är rättighetsbaserad eller rättighetsstyrd utbildning eller inte. Men vi lämnade vårt betänkande till ministern dagen efter Uppdrag granskning hade just programmet om att de valde bort elever i friskolorna. Det här systemet gör ju i SFI att det inte finns en sådan möjlighet helt enkelt. Utan här måste man ta emot eleven som utbildningsanordnare. Den möjligheten att välja så att säga är stängd. Och förslaget är som sagt att den statliga myndighet som ska få uppdraget att lämna tillstånd och godkänna och så vidare och utöva tillsyn, det är alltså Skolinspektionen. Det finns redan ett upparbetat system för det hos Skolinspektionen när det gäller skolpengen och friskolor och fristående skolor idag. Va? Och man ska väl säga det att valfrihetssystemet som sådant med det här pengsystemet liknar väldigt mycket och tar så att säga utgångspunkt i skolpengsystemet också på olika sätt. Va? Och i den nedre delen på bilden så sammanfattas det lite grann att mottagning, studievägledningen, studievägar, kurser fastställs också där. Det här sker på olika sätt idag givetvis. Va? Det finns kommuner som så att säga, där man väljer utbildningsanordnaren och sen sker det där hos anordnaren ganska mycket. Andra kommuner har introduktionskurser, har en ganska några veckor på sig med pedagoger och studievägledare att fastställa vilken kursnivå man som är lämplig och så vidare. Så det ser väldigt olika ut idag. Va? ISP, individuell studieplan, står ju det för då förstås då. Det ska upprättas också av kommunen. Och sen ingår ett information om de valalternativ som finns och står till buds i kommunen eller i de närliggande kommunerna. Va? Och sen står det utbildningsanordnare och ER står då förstås för egen regi. Hemkommunens egen regi som också går att välja och som kommunen kan ha kvar och erbjuda också givetvis. Va? Och då är det klart att återigen då, så volymmässigt så har vi situationen med kommer utbildningsanordnare att etablera sig eller inte och så vidare. Och det får tiden utvisa i så fall. Va? Om det blir så, då blir kommunen ändå i de lägena som blir skyldiga att tillhandahålla SFI och kommunal vuxenutbildning. Pengsystemet, det här är bara en rolig bild som var med. Det innebär att pengarna fördelas på ett sånt sätt så att de följer med den studerande till en utbildningsanordnare de väljer. Systemet med valfrihet i SFI ska regleras i skollagen, alltså i likhet med skolpengssystemet. Det blir huvudmannaskap som vi har varit inne på tidigare för utbildningsanordnarna. Och inte enbart tillstånd för betygsrätt. Idag kan en utbildningsanordnare ansöka om tillstånd för betygsrätt. Men den möjligheten försvinner med det här. Här blir det godkänt som huvudman. Däremot så kommer betygsrätten att ingå i huvudmannaskapet som den är utformad idag. Folkhögskolor som idag bedriver SFI så att säga, enligt särskilda bestämmelser i skollagen, där försvinner den också. De kommer att räknas in i begreppet enskilda utbildningsanordnare som de andra, liksom studieförbund och så vidare. Och Skolinspektionen ska stå för tillståndsgivningen, tillsyn och kvalitetsgranskningen av det här. Ett tillstånd ska kunna gälla i ett år. Om det inte påbörjas någon verksamhet av utbildningsanordnare inom ett år så dras tillståndet tillbaka. Men om verksamheten påbörjas så gäller tillståndet tills vidare. Det finns alltså ingen bortre tidsgräns för ett tillstånd som huvudman för SFI då och kommunal vuxenutbildning i det här sammanhanget. De begrepp som man får, det man får tillstånd på det är skolenhet i likhet med skolpengssystemet. Då. Så en utbildningsanordnare ansöker om att bli godkänd som huvudman på en specifik verksamhetsort i en skolenhet. Och där kanske du kan komplettera. Ja, det kan jag. Det är så att Skolinspektionen har ju i våras någon gång hade ut ett förslag på remiss om att när det gäller betygsrätten för vuxenutbildning när utbildningsanordnaren skulle ansöka om det
att man då inte skulle behöva ansöka, ange verksamhetsort i den ansökan. Och vi har skrivit i vårt betänkande att, om Skolinspektionen fattar de besluten så kommer utredningens förslag att följa det förslaget, det beslutet som Skolinspektionen har tagit för betygsrätten. Och man har gjort så på Skolinspektionen. Så först per den 1 november i år så behöver inte de utbildningsanordnare som ansöker om betygsrätt inom vuxenutbildningen ange verksamhetsort längre. Och det gör att utredningsförslag följer det förslaget. Och det betyder att det blir ju faktiskt generellt tillstånd över landet i så fall. Ett av skälen just till det här med verksamhetsort och skolenhet, det är ju att om man har ett generellt tillstånd för en utbildningsanordnare, så hur gör man då om man måste så att säga avsluta eller förelägga att man måste stänga en verksamhet någonstans? Va? Drabbar det hela den utbildningsanordnarens verksamhet över hela landet då, eller därav just det här med skolenhet då? Ska lägga till också att, att ansökan kan ske löpande under hela året. Det finns inte, där skiljer det sig från skolpengssystemet, att man måste ansöka för ett visst datum. Här ska utbildningsanordnarna kunna söka löpande, vilket gör också att Skolinspektionen ska kunna fatta beslut successivt och löpande om tillstånden. Själva pengen då? Hur ska den se ut och hur ska den utbetalas? Ja, det baseras på kostnader i den kommunala verksamheten, i den egna kommunens verksamhet. Alternativt att det i så fall finns en riksprislista om kommunen inte har någon egen verksamhet. Och de här kostnaderna som det ska baseras på, det är i stort sett i likhet med vad som står i skollagen, eller är det vuxenutbildningsförordningen det står i? Kanske, nej, det står i skolförordningen. Skolförordningen kan det stå i. Ja, det finns ju inte skolförordningen står i. Motsvarande saker, bortsett från skolhälsovård och skolmåltider, för det förekommer inte inom vuxenutbildningen. Då. Annars är det liksom lokaler, personal, läromedel och så vidare, va, som kostnaderna ska avse. Och som då ska baseras på, det innebär att det är kommunen som fastställer och beslutar om ett SFI-pengsbelopp, ett komvuxpengsbelopp årligen, som man gör med skolpengsbeloppet idag. Va. Och det kan ju se olika ut då, dessutom, eftersom kostnaderna varierar och skiljer sig mellan studievägarna. Studieväg 1 är oftast lite dyrare än studieväg 3 och så vidare. Va? Så att där kan det bli tre olika nivåer dessutom på den peng som ska utgå. Och det består av ett grundbelopp och förslaget är också att det ska finnas möjlighet till tilläggsbelopp. Grundbeloppet är då så att säga det som kommunen ska fastställa årligen. Och utbetalas med ett basbelopp i början som innebär 20% under direkt 10% när man startar utbildningen hos utbildningsanordnaren. Och ytterligare 10% efter att man har varit en månad i studierna. Därefter utgår de resterande delen av pengbeloppet efter godkännande på respektive kurs. Så att på studieväg 1 så att säga, så delas de här resterande 80% upp i fyra delar. A, B, C, D-kurs. Eftersom man gör framsteg och avslutar kursen. På studieväg 2 då, så blir det följaktligen att man delar upp den i tre delar. B, C, D, va? Och på studieväg 3 i två delar. De resterande 80%. Hänger ni med? Bra. Det här är alldeles lätt att förklara. Tilläggsbelopp kan utgå för personer, för studerande med särskilt, handlar om särskilt stora kostnadskrävande behov och så vidare. Va? Det är ju ganska luddigt i sig. Va? Men det innebär att skrivningen är sådan och det är kommunen som beslutar om det. I så fall, och fastställer ersättningen också. Och ett sådant beslut kan också då överklagas. Jag ska också säga att ett beslut om tillstånd givetvis också kan överklagas av utbildningsanordnaren. Ja, så är det tänkt. Och jag ska säga att i betänkandet så finns en exemplifiering av belopp som baseras på två kommuner, Nacka och Helsingborg. De ska ses som exempel på hur modellen fungerar. Inte på kostnadsnivåer. Det är ganska viktigt att påpeka det. För att, vet vi, jag tror personligen inte att det är bra att liksom utgå från vad två kommuners kostnadsbild är. Och fastställa, är det så mycket det blir? Va? Utan det är ett försök att exemplifiera och beskriva hur modellen fungerar. Utbetalningsmodellen. Så. Är det något mer vi ska säga där? Jag tror inte det, va? Nej. Ja, tack. Nej.
Då kommer vi över till kommunens mottagande. Och det ska Janne berätta igen. Precis. I förutsättningen var att kommunerna ansvarar fortsatt för mottagningen av eleverna och för finansieringen. Utredningen har valt att ge förslag för att man ska kunna göra en ansökan. Idag så ansöker man ju till komvux, men man gör en anmälan till SFI. Och i och med att det är en rättighetsbaserad utbildning och utredningen lämnar förslag att det ska bli en del av komvux, så föreslår utredningen också att man ska göra en ansökan till komvux. Så att det kan bli ett formellt antagningsbesked. Det finns också resonemang och förslag i betänkandet kring tidpunkt för studiernas början. Det lyder enligt att när den eleven har valt utbildningsanordnare så går det en signal från kommunen till den utbildningsanordnaren. I det skedet utbildningsanordnaren får besked att man är vald så har man en månad på sig att erbjuda utbildningsplats. Inte de här två systemen som finns idag med att så snart som möjligt dock senast inom en månad som gäller för kommunen när det är SFI-elever och det här med 3-månadersregeln för de som är i etableringsreformen. Tvärtom. Ja. Tvärtom. Precis. Det sammanförs till ett system och utbildningsanordnaren har en månad på sig att erbjuda plats. Vilket då givetvis gäller kommunen också om man väljer kommunens verksamhet. Som ju då också är en utbildningsanordnare i detta sammanhanget. Precis. Kommunerna ansvarar för vägledningen. Så vägen in i SFI och i komvux är alltid via kommunens mottagningsfunktion. Där man ansvarar för vägledning. Och då får man se vägledningen i det stora perspektivet. Så som jag beskrev tidigare med elevernas olika behov. Det betyder att vägledningen ska relatera både till SFI och till mycket annat. Till exempel i den mån man har behov av komvuxkurser och så vidare. Eller andra typer av skolformer naturligtvis. Det är den stora bilden som är viktig att titta på när det gäller vägledningen. Kommunen har också ett ansvar, och det är någonting som är nytt som finns med i betänkandet som ett förslag. Att ge vägledning vid val av utbildningsanordnare. Det finns ju i den bästa av världar en uppsjö av utbildningsanordnare. Och detta är ett system som inte stannar vid kommungränsen. Det vill säga att man ska kunna läsa hos vilken anordnare som helst i hela landet. Sannolikt blir det ju någon i närheten naturligtvis. Men det kan ju finnas utbildningsanordnare rätt långt därifrån som har en specialinriktning som passar just mig som individ. Vilket betyder att det skulle kunna vara aktuellt att välja en sådan. Men huvudparten är naturligtvis i närområdet. Och för att ge ett stöd så ska alltså kommunen jobba med vägledning vid val av utbildningsanordnare. Valet ska vara elevens, det ska vara naturligtvis. Men det ska finnas möjlighet att diskutera utbildningsanordnare. Och då är ju kommunens egen regi i den mån man har den kvar också en av de utbildningsanordnare som finns. Det betyder att utredningen menar att den organisation man har för mottagning och vägledning ska vara organisatoriskt skild från utförarledet. Så att det inte blir en del av egen regi, den här vägledningen. För den ska ju vara oberoende. Så mottagningsfunktionen ska ha en separat organisation och inte vara en del av den egna utförarorganisationen. Och så fungerar det på många håll också redan idag, va? För att få en överblick och ha en chans att skaffa sig kunskap, kanske inte minst som vägledare i detta sammanhang, så ska föreslå utredningen att det ska finnas en nationell databas där alla utbildningsanordnare är listade. Så det ska gå att hitta de som är specifikt intressanta en bit från närkommunen. Men förutsättningen är naturligtvis att man har rätt god kunskap om de som finns i närheten. Ja, vi ska säga, SAM kommer att kunna skicka ut de här bilderna också, så att det är liksom inte något problem så. Individuell studieplan ska upprättas idag, ska upprättas enligt utredningsförslag, men utredningen föreslår en utökning av den individuella studieplanen, bland annat när det handlar om att följa progressionen för eleverna, utvecklingen i studierna, så föreslår utredningen att den ska utökas, så det ska alltså inte bara vara mål och innehåll.
Nej, den reglering som finns idag ska alltså utökas. Det betyder att hemkommunen ansvarar för upprättandet i det vägledningssituationen. Allt som rör elevens organisation av studierna, var man ska gå, vilka kurser man ska läsa, allt det ska finnas i studieplanen och det ansvarar kommunen för. När man väl har påbörjat studierna så följer studieplanen med och utbildningsanordnaren ansvarar för arbetet med studieplanen under studiernas gång. Det är viktigt att särskilja de olika ansvarsområdena. Detta finns förslag om i utredningen. Och förslaget är också att huvudmannen ska förvara den här studieplanen under minst 3 år. Det kan ju vara att man avbryter eller gör uppehåll och så vidare. Och då ska den finnas tillgänglig när man väl påbörjar studierna igen. Däremot gör utredningen bedömningen att är det så att efter 3 år om man har varit borta ett tag, har varit borta så pass, så kanske det finns anledning att göra en ny studieplan. Den har inte den giltigheten längre efter så pass lång tid. Så därför ligger kravet på den tiden. Ja. Mm. I ett valfrihetssystem så ska man naturligtvis kunna göra omval om man inte är nöjd med utbildningsanordnare. Och det ska i princip vara fritt att göra så många byten man vill. Man ska inte heller behöva uppge några särskilda skäl. Vissa är godkända, andra är inte godkända. Så ska det inte fungera. Utan det ska alltså inte finnas någon särskild prövning för vilka skälen är. Däremot så är det ju rimligt att om man är missnöjd med anordnaren att man får möjlighet att diskutera och få vägledning så att man hittar en anordnare som passar bättre. Så därför så ska kommunen, som i alla sammanhang när det handlar om val och vad ska jag göra under resans gång, så ska ju kommunen tillhandahålla den här vägledningsfunktionen så som jag pratade om tidigare. Man har det här sammanhållande ansvaret. Det ska hemkommunen ansvara för. Orsa. Ja. Idag finns det ju möjligheter att för huvudmannen, det vill säga kommunen, att göra bedömning att eleven inte gör någon framsteg, inte har någon progression. Och det system som utredningen föreslår när det gäller valfrihetssystem bygger på progression. Det vill säga, det finns inga tidsgränser. Inga tvåårsregler, ingenting annat. Utan här är man i studier så länge man har progression, helt enkelt. Och då ligger incitamentet ligger på utbildningsanordnaren att jobba så starkt så att eleven når fram till betyg. Och det är ju det fallet som det utfaller ersättning i huvudsak vid betygstillfällena. Så här finns alltså ingen gräns när det gäller tider. Däremot så finns samma system som det finns idag för möjligheten att göra bedömning att eleven inte har progression. Och det är ju väl så viktigt ett system som faktiskt bygger på progression. Det är det som är huvudpoängen. Och då är det så att den individuella studieplan som utredningen föreslår ska byggas upp ytterligare jämfört med dagens system ska ju vara en garant för att det finns dokumenterat att man faktiskt inte gör några framsteg. Idag är det ju så att många kommuner, huvudmän, har svårt, har ingen dokumentation och kommer det till ett avgörande i överklagandenämnden så förlorar nästan alltid kommunen för man har ingen dokumentation. Eleven får påbörja studierna igen. Så poängen är att man ska ha tydlig progression och att det ska gå att avbryta studierna om detta saknas. Det är fortsatt huvudmannens beslut och det betyder att det är inte bara kommunen som fattar dem utan det är den huvudman som känner eleven som fattar det här beslutet. Likadant är det när man ska påbörja studierna igen om det finns särskilda skäl. Ja, då är det huvudmannen som avbröt som känner eleverna. Så vidare. Och här finns en bild med en sammanställning av de fördelar som ett nationellt valfrihetssystem skulle innebära som utredningen pekar på. Jag kommer inte gå igenom dem för att vi börjar få rätt ont om tid nu så att vi ska försöka komma igenom det här. Och får vi låna 5 minuter av nästa föredragshållare så kanske vi kan klara det. Utredningen har ju också uppdrag att föreslå ett system för valfrihet inom komvux och det gör utredningen också.
mycket, mycket överensstämmer med det valfrihetssystem som föreslås för SFI, men här finns en del saker som är annorlunda, och det är det som vi redovisar här på bilden. Kommunerna ansvar, det är inte annorlunda. Däremot så är det så att kommunerna ska precis som idag fatta beslut om inriktning och omfattning av vilka utbildningar man avser att erbjuda kommuninvånarna. Men detta ska offentliggöras så att de utbildningsanordnare som är intresserade ska ha möjlighet att etablera sig på de här orterna. Likadant är det ju en poäng att medborgarna i kommunen ska ha en bild av vilka kurser och vilka nivåer, vilka volymer av detta. Finns det möjlighet för mig att studera? Så detta ska offentliggöras årligen. Sen kan det vara svårt för en anordnare att fatta beslut på årsbasis. Men kommunerna har ju bara kalenderår som budgetbas. Men utredningen föreslår att man ska lämna en prognos på de följande 2 åren. Så att det finns en 3-årig prognos över vad som kommer att ges i kommunerna. Det är inte alltid lätt att pricka rätt för varje individ, så därför ska det finnas en möjlighet för kommunen att fatta beslut om att göra tillägg till det här utbudet. Även om det är fastslaget en gång för alla för det här kalenderåret, så ska det alltså vara möjligt att fatta nya beslut under året löpande. Men det är basen för utbildningsanordnarens etablering helt enkelt. Vi tar nästa. Centralt är ju en regional gemenskap, regional diskussion, regional planering. Fler större volymer av elever gör ju att det finns större chans för etableringar i regionen. Att utbildningsanordnare väljer att etablera sig i regionen. Vi kör nästa bild. Ja, vi kör vidare. Och där är de pengen i komvux-systemet också då? Just det. Kommunen fattar beslut om ersättningen på de olika kurserna, antingen per kurs eller per kursgrupp. Det ska bygga på egna kostnader, och har man inte de här kurserna så ingen bild av vad man har för egna kostnader, ska man likväl kunna redovisa för utbildningsanordnarna hur man har kommit fram till de här prisnivåerna. Staten tar ju ansvar idag genom att säga att det finns rättighetsbaserad utbildning, komvux på grundläggande nivå, SFI, och vissa kurser på gymnasial nivå i komvux äger individerna rätt att läsa om man inte har kunskaperna. Då är det inte mer än rätt att staten tar ansvar för kvaliteten genom att man fastställer en lägsta ersättningsnivå för rättighetsbaserad utbildning. Det vill säga, det kan kommunerna aldrig gå under i ersättning för de här kurserna. Däremot kan man välja att lägga på om man ser att mer medel skulle generera bättre kvalitet. Man kan alltså prioritera på det viset. Men staten anger en miniminivå för de här kurserna. Utbetalningssystemet skiljer sig från SFI. Här är det löpande. 70% av utbetalningen sker löpande under utbildningsgång. 30% är incitamentsbaserade, det vill säga att de betalas ut när eleverna har uppnått ett godkänt betyg i kursen. Vi kör vidare. Och där är det som sagt åtskillnad mellan SFI-pengssystemet och det som skulle gälla för komvux. Och sen är det verksamhetspoäng som ersättningen ska baseras på också. Precis. Och det gör ju också att det är svårt för individen att säga att någon större glädje av att anordnaren står och eldar på där bak. Det får vi skynda på här. När många gånger verksamhetspoängssystemet bygger ju upp ett studiestöd och en viss volym av veckor som individen har till sitt förfogande. Så därför så är systemet uppbyggt annorlunda. Incitamentstrukturen är annorlunda jämfört med SFI-systemet. Det här är då den sista biten vi tänkte försöka säga någonting om också. Det är då det förslag om, eller det uppdrag som utredningen haft om att Arbetsförmedlingen ska få ges möjlighet att upphandla SFI för etableringsgruppen. Och det här är inte alldeles enkelt att hitta lösningar på. Alltså, i dagsläget är kommunen som huvudman skyldig att tillhandahålla SFI. Därmed har Arbetsförmedlingen ingen skäl egentligen för att upphandla SFI av vare sig kommunen eller någon annan. Arbetsförmedlingen kan hänvisa eller anvisa till kommunal SFI med aktivitetsstöd som en förberedande insats enligt förordningen om arbetsmarknadspolitiska program. Men den då är under 6 månaders tid som man kan göra det. Men Arbetsförmedlingen handlar inte upp SFI då. Det här utgår då från den
problematik, eller hur vi ska uttrycka det, i samordningen av insatserna när det gäller etableringsplanen. Och väldigt personligt från min sida så skulle jag kunna beskriva det som att jag tror att det handlar om att Arbetsförmedlingen är frustrerad över att man inte kan styra och bestämma över hur schemaläggningen för SFI ska se ut. Det är liksom egentligen grunden i det här på något sätt, tror jag, va? Rent personligt. Men då måste man komma till rätta med det på något sätt. Och en väg att gå är att det som utredningen föreslår då, att inrätta en ny lag som ger Arbetsförmedlingen möjlighet att upphandla SFI i kombination med arbetsmarknadspolitiska insatser. Det är liksom förutsättningen för det. En sån lagreglering innebär att det måste införas undantag från bestämmelser i skollagen. Det gäller mottagande, det gäller kartläggning, det gäller den här typen av aktivitet. Va? Behörighetsbedömning behöver heller inte ske. För Arbetsförmedlingen ska inte vara huvudman för utbildning. Förslaget innebär alltså att Arbetsförmedlingen inte ska utgöra eller vara huvudman för SFI på något sätt. Och möjligheten och rätten till att komma till kommunal SFI och valfrihetssystemet finns alltid kvar för individen, oavsett vad som händer, så att säga. Men i det här läget så kan Arbetsförmedlingen då påverka möjligen upplägget genom förfrågningsunderlaget i upphandlingen. För det här är en upphandling enligt LOU det handlar om. Och det är endast godkända med huvudmän för SFI som ska kunna upphandlas. Och därmed kommer vi tillbaka till det jag sa inledningsvis. Det här förslaget bär inte sig själv. Det förutsätter att ett SFI-pengsystem, ett valfrihetssystem i SFI, införs. Därför har också utredningen pekat på ett alternativ som det står längst ner med betygsrätten då, som man i princip skulle kunna använda sig av idag. Möjligen med vissa modifieringar eller ändringar i den här programförordningen. Då. Det här är jättesvårt att bedöma vilken omfattning det här skulle få. Utredningen har varit väldigt försiktig i sina bedömningar av det och sagt att kanske hälften av de som omfattas under ett år, man kommer ju in löpande under året så det blir ingenting som alla samtidigt. Va? Och högst 5% av den gruppen initialt skulle det här kunna handla om att Arbetsförmedlingen kan upphandla för. Personen ska finnas på rätt plats, utbildningsanordnaren ska finnas på samma plats med utbud av utbildning både för SFI och arbetsmarknadsinriktade insatser. Va? Så att tanken är också att Arbetsförmedlingen ska kunna få utveckla det här successivt. Och att om målet då är att kunna omfatta fler förstås va, än bara det som utredningen gör antaganden om. Men det innebär alltså en möjlighet, skulle alltså vara en möjlighet för Arbetsförmedlingen att få upphandla SFI på det här sättet. Och den kanske ska kunna ske även efter att om en person inleder med att börja med SFI i kommunal verksamhet, alltså i valfrihetssystemet eller i hemkommunens regi, så ska Arbetsförmedlingen också ha möjlighet att kunna komma in i ett senare skede och bedöma att här finns det förutsättningar nu för att gå in i en sån här upphandlad utbildning. Då är det viktigt att bara tänka på att den pågående SFI:n som sker, den måste kunna få avslutas först va? Innan man ändrar och flyttar på folk. Va? Det är väldigt grovt och kortfattat vad det här förslaget till Arbetsförmedlingens och möjlighet att upphandla SFI går ut på. Men rätten till den kommunala SFI:n, valfrihetssystemet, ligger alltid kvar i grunden för individen. Kan alltid komma tillbaka dit om det händer någonting med den här utbildningen, om man avbryter den på grund av att man inte deltar eller är med i arbetsmarknadsdelen ordentligt. Så, och vad händer då nu då? Det är den sista bilden här. Det pågår en beredning av remiss i regeringskansliet. Den normala remisstiden är 3 månader. Sen sker en remissammanställning och ett propositionsarbete. Och det kan ju inte ske parallellt. Propositionsarbete kan ske parallellt. Huruvida man har för avsikt att göra det eller inte från regeringens sida, det kan inte vi uttala oss om. Vi har inte liksom någon uppfattning om det i dagsläget. Ja, vi hann nästan igenom det här, men tyvärr så räcker inte tiden riktigt till för att ställa frågor. Och det är ju synd i och för sig. Vi inser att en och en halv timme borde ha varit lagt på, precis vad jag tänkte på den här punkten kanske. Då. Ja, precis. Nu har vi ber... offrat 6 minuter av våra paus. Men en stor applåd tycker jag.